Tillbaka tillsammans igen på dansgolvet. Hur tyckte ni att det gick idag? Jag måste säga att latino har jag tyckt var extremt svårt. Så jag var ändå ganska nöjd med min insats till att börja med. Och det var inte bra nog i alla fall, insåg jag. Men ja, jag överlevde en duell. Det var faktiskt ganska skönt att ha gjort det en gång till. Jag tänkte att nu passar jag på och njuter. Det var kanske sista gången jag står här. Och jag ska försöka ta med mig det till nästa gång. Var du nervös att gå upp i duell? Väldigt shaky. Alltså det var så. Jag tror att det kan göra en starkare också. Nu har vi gjort det en gång, nu kan vi göra det fler gånger. Hur kändes det tillbaka i Jonathan? Det var skönt. Alltså det var tryggt. Gud, så töntigt och tråkigt det låter. Men det är väldigt, jag blir väldigt glad när du säger det. Så fortsätt säga sådana saker. Hur kändes det att vara tillbaka då? Det känns jätteskönt. Och förra fredagen kan ha varit den värsta någonsin i Let's Dance historia för min del. Bara sitta på sidan av och titta och inte kunna göra någonting. Det var riktigt jobbigt. Så nu är jag tillbaka och det är så himla kul. Och man kan göra någon skillnad. Så det är väldigt roligt. Och ha tillbaka Helena, det känns tryggt. Bra. Nu kör vi hårt i nästa gång. Ja. Satan. Och det blir skönt att dansa vidare nu. Förbannat skönt. Förlåt att jag svär, men det är så jävla skönt. Det är så skoj det här. Jag vill verkligen inte lämna. Alltså, det blir som ett gift. Ja.